Våren är här. Nästan i alla fall. Det mesta kan kännas som en nystart eller nytändning. Även kärleken brukar ju spira i vårsolen. Därför ska vi nu prata om dating och även om myter som är kopplade till attraktion. Välkommen, Angela Ahla, doktor i psykologi eh, och dejtingexpert. Mm. Det här med vårtjänster och att liksom uh, Nu när våren kommer det är då man liksom är, som är extra benägen att, att vilja hitta någon att de kanske lyckas hitta någon Ja. Stämmer det? Finns det någon sanning i det? Alltså vi, det blir ju, när värmen kommer, vilket den i bästa fall gör väldigt snart –så, så är det ju lättare att träffa människor. För att nu när det är så här kallt som det har varit under vintern– så sitter vi och kurar hemma och kollar på Netflix. etc. Så att Det blir ju lättare att röra sig ute och boka en dejt, en picknick dejt, en promenad etc utan att frysa ihjäl. Så att, ja, det kommer att öppna dörrar. Ja, och själv, men finns det även en liksom, biologisk förklaring? till att okay, Nu när våren kommer, då rent, liksom, i våra gener, så känner vi att nu är det dags? Och, och tittar man på djurriket så ser man ju bland annat att katterna de börjar ju låta väldigt mycket på vårarna. Och djuren bygger bo, och de får ungar. Så att det, eh, det händer ju saker i oss där det blir lättare, och vi blir mer inspirerade när det kommer till att träffa mm. människor. Mm. Man får se upp som singel framöver. Då. Ja. Ja, precis. De här myterna, det finns ju väldigt många sådana där uttryck som vi slänger oss med. Bland annat den här så bara, men han eller hon är verkligen out of your League. Alltså, du har inte en chans? Ja. Eller jag har inte en chans? Ja visst, den där har man ju hört en massa gånger. Och den, mm. den bygger egentligen den här från tanken att vi människor, att vi bedömer potentiella partners utifrån en hierarkisk skala. Och det kan vara social status, utseende, utbildning och, och att man då ska hålla sig liksom inom sin egen sfär och att det blir bäst för relationen. Och det jag kan säga här när det kommer till den här myten mm. är att ja, Attraktionen ökar när vi hittar de här gemensamma beröringspunkterna. Och när vi är på en dejt så är det bra att fokusera på sånt som man tycker lika om. Inte så här, aha, röstar du på det partiet eller tycker du inte så här? Så att vi ska hitta det gemensamma. Men å andra sidan så blir det ju ganska tråkigt när fokus hamnar på status eller liksom ytliga yttre variabler jämfört med som är, har vi har lika värderingar, är vi emotionellt kompatibla Mm. och menar, pers två personer kan ju verka som en total mismatch. När det, men, men väldigt en så perfekt matchning när det kommer till det som verkligen gäller. förstår ni vad jag mm. menar ja, det det? Så därför säger vi vi ska dejta utanför våra lik för det kanske är där kärleken är. Utanför från våra då sa du vår utanför våra. <laughs> ja, jag tycker så. knasigt jag sa. <laughs> Nej, men, men också det här med att man helt enkelt rangordnar människor på något ja, sätt Ja, och, som ja, och, det, är och det blir på lite yttre, Generellt så ja, osympatiskt det, det känns som att det blir ganska ytliga variabler mm. som egentligen inte spelar någon roll för relationens kvalitet sen och hur fint det blir. Vi dömer ut den myten. Vi tar nästa myt ja. här. Eh, att det skulle vara bra på något sätt att spela svårflörtat, att det var hard to get. Ja, den där är urgammal. Att man inte ska svara på mest direkt och man ska liksom hålla den andra lite på halster. Och, och faktum är, tittar man på forskningen så är det ju så att eh, grejer, föremål, som är lite... Vad ska man säga? Få, De är otillgängliga. Det är liksom en raritet. Nu pratar vi om prylar. Mm. Mm. Men även att otillgänglighet förvränger vår bild av en annan människa. Så att det otillgängliga det, det blir liksom... Ja den här personen måste verkligen vara värd alla mina ansträngningar för att hon eller han är ju så svåråtkomlig eller liksom ja svår. Så det forskningen visar när det kommer till den här om vi nu ska liksom ska vi ja. säga stämmer det ja. eller stämmer det inte så är det så här forskningen visar att om vi söker en kärleksrelation då är det bra att vara precis lagom tillgänglig. Det vill säga att vi ska vara så tillgängliga som vi är i ett vanligt normalt, mänskligt liv, med både det ena och det andra. Typ. Får vi ett mess? i praktiken så här? Får vi ett mess? Ja, ibland kan vi svara direkt och vi kan få till lite sånt här messbollande. Och ibland kan vi inte det, för vi är på jobbet eller mm. vi är på gymmet. Och Det här är precis den nivån, så att vi ska inte liksom lägga vårt liv på sidan och bara okay, nu okej, ska vi invänta. Kommer det något med oss? Kommer det inte något något inte Och så Så hugga direkt. Så nej, nej, nej. Utan Vi ska vara så här naturligt tillgängliga. Som, som man är. Söker vi tillfälliga förbindelser då blir det som bäst om vi är väldigt tillgängliga. För alltså man har tittat på hur människor reagerar på olika grader av tillgänglighet och olika typer av relationsmål. Och, och samtidigt att Det finns en fara här som är, väldigt, tycker jag, som är värd att nämnas. Och det är att, att spela, att verka liksom Heartyget, det, det, det riskerar att vi attraherar fel typ av person. För Det finns människor som tillhör anknytningsmodellen otrygg undvikare. Och de här personerna, de går igång på jakten, och det är, svår, det är avståndet, otillgängliga. Mm. Och då när vi liksom spelar otillgängliga, då har vi dragit till oss en person som sen när vi sitter i en relation och flyttar ihop allting. Sen bara, men det här går ju inte alls. För de vill ha, nej. de vill skapa ett avstånd. Så de kommer så här: Nej, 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 kom inte så nära. Men nyckeln ligger ju ändå i det där det lagom. Det brukar vi svenskar vara bra på. Så bara kör precis som vanligt så blir det lagom och bra. Exakt. Den svenska modellen funkar superbra här. Så den här <laughs> ser vi, Inte hard to get utan vad som lagom. Mm. Men det här man har ju också att eh, motsatser attraherar. Ja. Stämmer det? Eh, å ena sidan, vi gillar likheterna, ni vet det här med att man gärna kan hitta beröringspunkter. Mm. Men sen i en relation, då är det ju superbra om vi kan på något sätt komplettera varandra och, och liksom backa upp för varandras svagheter. Eh, om den ena är väldigt blyg, då kan det ju vara fint. Om den andra är lite mer framåt mm. och utåtriktad, för det kanske inte ens blir en relation om båda sitter så här. Nej ja, Så att någon måste ju ta initiativet och någon kanske ska vara lite mer socialt. Men kom igen nu, nu gör vi det här. Så att Det kan fin dynamik, ett fint sätt att komplettera varandra. Så Här säger vi eh, både och, förstås. Men jag skulle säga i första hand det blir grönt flagg till denna. Den stämmer. Ja. Som sagt, Paula Abdul hade rätt. Eh, sen då, om det finns någon som är perfekt... Alltså, så här, nej, men jag, jag ska hitta min soulmate, det, liksom, det finns en person där ute som är den där ute som jag väntar på. Ja, det här bygger lätt, liksom, orealistiska förväntningar. och den där hör Man ju ofta att det finns en soulmate där ute. Hon eller han kommer att dyka upp. Bara, bara ligg lågt, så blir allt bra. Eh, så att eh, här ska jag säga att Det bygger upp orealistiska förväntningar och sen också att det finns någon som kommer att förstå mig till fullo. Allt kommer att bli bra. Det är liksom att livet kommer att vara en, en sån här fantastisk gyllene dans på rosor. Och det, här, det finns ju inte. utan en relation är någonting som vi bygger upp tillsammans. Empati, liksom att vi synkar ihop oss och lyssnar och har stöd. Och, och, och att då, det är liksom den vägen vi, vi ska gå, helt enkelt. Så att statistiskt sett så finns det nog flera personer där ute som vi kan bygga upp det här fina med. –Än bara en enda. –Är ja, inte det här, bra tjejer. att bland alla dessa män och kvinnor så finns det inte bara en man måste hitta? Ja. Det kan vara den, den, den och den. Ja, och för det vore jättebittert om, om man antingen som så här, tonåring ska ut och dejta ja. men nej, det finns bara en. Tänk om han bor i Brasilien. Ja, men eller, eller så har man skilt sig och bara, ja, det var, där var det. det loppet kört för, mm. för det här livet. Ja, verkligen. Vi tar oss an eh, din sista eh, myt här. Romantisera kampen. Ja, den, här, den här är ju, tycker jag, man också behöver se från två olika håll. Å ena sidan, ja, det kommer att dyka upp svackor och det kommer att dyka upp och det vet vi alla som är och har varit i relation och saker som behöver lösas. Men vänta, och, förlåt, jag förstår inte själva myten. då romantiserar ja, kampen? Tack för frågan. Att, att på något sätt svårigheterna är någonting som är enkomvackert. Ah, okay. Att det är någonting okay. som är... Så det måste kämpa för kärleken. Ja, det måste kämpas och det måste vara svårt. Och precis. Mm. Så att ja, å ena sidan så kommer det dyka upp liksom bumps on the road. Att olika saker som behöver fixas och lösas. Och parterapi kanske lite då och då. Men å andra sidan så ska vi inte romantisera toxiska beteenden och destruktiva, dysfunktionella mönster. Och, och det är ju lätt det som händer. För att det finns ett psykologiskt fenomen eh, där vi får för oss lätt... Det är också ett bias, Många gånger ett omedvetet. där vi förväxlar intensiva känslor med passion. Så det betyder, är det mycket dramatik och mycket mm. svårigheter, Och man bara, måste det här måste vara. Liksom, det, här är, det här är den stora kärleken. Och Det här har fått ett namn också. Och Det är misattribution of arousal. Så den upprördhet eller de här hjärtat börjar bulta mer etc. Det tar vi liksom som att ja, men det är. Så vi säger nej tack till den. Kross Ytterligare en myt ja, Tack så jättemycket. Fyra, Fyra fem. Hade av fem ja. ja, dödade vi. Stort tack! tack.